Nyheter från 24 Norrbotten med Christer Holmqvist. Var tredje hem för vård och boende för barn och unga brister i säkerhet. Det är enligt en färsk rapport från Socialstyrelsen. Där sammanställningen av den nationella tillsynen av HVB-hem som idag läggs fram. Resultatet visar att det var tredje HVB-hem brister i säkerheten. Och med säkerhet menar man att de boende inte ska utsättas för bestraffning eller kränkande behandling. Rapporten visar också att säkerheten påverkas om man blandar boende med olika behov. Alltså det som var jobbigt var att det var så blandade målgrupper där. Det var ju missbrukare och de som var där på utredning då för psykiska eventuella problem och sådär. Så att det var ju som lite jobbigt. Det var många som inte kanske hade missbruksproblem som sen kom in i det på grund av att det var folk av den sorten där. Om någon mår dåligt där, det påverkar ju alla. Och sen så kanske det inte är folk som mår dåligt men som börjar må dåligt. Eftersom att allas energi riktas ju mot varandra på både positiva och negativa sätt. Och siffran i länet är inte något bättre. Länsstyrelsens tillsyn visar att 4 av 5 HVB-hem i Norrbotten brister i dokumentationen av säkerhet. Ja, det är ju inte bra. Alltså det är ju professionella verksamheter det handlar om. Och då ska riktlinjer och rutiner vara skrivna, tycker vi. Och som en konsekvens av det så erbjuder vi nu de här HVB-hemmen en utbildning i dokumentation i HVB-hem som vi då ska ha den 26 februari som Länsstyrelsen då anordnar.